Ronny, ja, har utlovat en femsolars. Är det där vi börjar? Nej, men vi börjar med en väldigt bra film. Jag är väldigt förtjust. Jag vet inte om ni har sett den. Farväl min konkubin, kom på många år sedan på 90-talet. Zhang Yimou. Alltså det var så här svettig upplevelse och det var ju naturligtvis högsta betyg till den på den tiden. Men då var jag på en annan kanal. Men han har ju sen gjort lite rullar ihop med Gong Li inte minst. Men här har han gjort med mycket Hollywood-pengar. Det måste vara en av de dyraste filmerna i Kinas historia. The Great Wall. Med Matt Damon som enda stora stjärna. Så att säga. Han är den som fått mest betalt. Men en bra stjärna? En väldigt bra stjärna. Skäggig till en början där innan han blir tvagad och ren. Men det handlar ju om de här herrarna som jagar svartkrut i Kina. Det är liksom redan med guldet tydligen. Va? Och de blir tillfångatagna och hamnar på The Great Wall, alltså på kinesiska muren. Och där har vi då en armé. Och det, alltså, det är en fröjd för ögat med kläder och färger och bataljscener. De har en fiende som inte är av denna världen, om vi säger så. Titta på den här sekvensen får ni se. Do you hear it? Alltså ni ser det här färgsprakan och det här kamerajobbet, alltså det här är en sanslös härlig upplevelse. Och jag har fått sett den på det är allra häftigast om man kan se den i 3D på sån IMAX-biograf. Mm. Och det kan man ju i Stockholm bland annat. Men den är så häftig den här rollen. Och han gör det här så bra. Och det är också att den inte är 2,5 timmar lång heller. Mm. Utan det är 1,45 lång film om de här männen som hamnar på, i det här armén och får hjälpa till och kämpa mot det här utomjordiska monster, meteor har slagit ner i berget där som lyser grönt. Jag satt bara och älskade det här. Du såg på det här? Ja. Ja, jag tyckte det var jättehärligt. Och han är en sån bra, alltså det är ju en kanonregissör mitt i alltihopa. Så går han inte vilse i CGI-effekterna. Utan det finns väldigt bra dialogscener och sen så finns det här maffia. Så jag är väldigt förtjust i det här. Jag tycker det här är 4 solar. Alltså, jag tycker det är solklart 4 solar. Och absolut... underbart att se Zhang Yimou. Och sen så kände jag att jag skulle vilja ha tag i den där konkubinen igen och se om den. Ja. Och få se det här som är lite mindre drama. Så. Men det här är jättebra. Okej. Okay. Något mer då? Ja, jag tänkte vi skulle titta lite på Matt Damon. Hur han blev actionhjälte. Vi kan väl rulla det klippet här. Kommer du ihåg det här? Alltså första Born Identity-filmen. Vad är det, början på 2000-talet va? Eller 90-talet kanske. Nej, det är, till och med. Ja, nej, vi kan någon som... Vad ung han är. Alltså, ja. Och det är ju så kul för han var ju Will Hunting sådär. Och han och Ben Affleck, 2 kompisar som skrev manus, gjorde film då med Stellan och fina Robin Williams. Men sen helt plötsligt så deffade han upp sig ordentligt och blev lika vältränad som Steffo ungefär. Ja. Och så blev han då born där. Då hände ju grejer, vet du. Då hände grejer. Två år, ja. Så det var lite kul att Damon... Det var där han började och därför så gör han mycket sådana grejer också. Vi ska ta en svensk kvinna som heter exfrun av Katja Wik. Hon har varit jobbat tror jag med Ruben Östlund. Man känner influenserna lite grann. Det här är en film om hur svårt det kan vara i relationer. Intressant med tanke på vad som kommer skall med dig här med program och så. Ja, just det. Det här handlar ju om exfrun. Det är 3 parallella historier. Exfrun, flickvännen och frun och deras försök att... Det är som man känner när man är lite luttrad och i min ålder och frånskild. Och, du känner igen det. Är svårt att det är svårt. Ja, jag kan känna. Min favorit är ju Maria Sundbom. Nu är hon som fick guldbaggen för Mamma, flicka och demonerna. Mm. Och här är en sån där scen som jag lite grann kan känna igen. Fast våra kids var äldre. Men titta, det är det här överlämnandet ni vet. Vi kollar. Hur ska jag klara mig utan er i tåget? Jag kommer längta igen lite. Ska inte stanna på en kaffe? Jo! Nej. Nej, vi ska åka jättelångt. Bilen står dumt. Så måste snälla. Nej, någon annan dag. Vi får bestämma sånt innan. Jag vill prata. Hej då. Okej. Hej då. God jul. Hej då. God jul. Hej. Ja, det här känner vi också igen va. Det här har vi ju då frun där som har fått, alltså hon har
efter förlossningen av senaste, sista barnet där, med två barn. Så hon mår inte riktigt bra och han är bara ligger och slöar. Alltså, vi ser det. Men ja, det som jag tycker är den bästa delen är ju den här delen med hennes... Som jag fattar bitterheten, va? Och att det blev inte som man tänkt sig. Det kan vi män känna också. Ja, faktiskt. Men det är intressant hur allt kommer i kluster. Nu har vi bonusfamiljen på Sveriges Television och de här temana som slår igenom överallt. Plötsligt. Samtidigt så har den då... Den är lite för skruvad då för att jag riktigt ska ta till mig det jättemycket. Det är den här, jag längtade i filmen efter de sekvenserna när vi kommer till Maria Sundboms sekvenser. Va? De andra är lite för skruvade och lite för överdrivna. Och jag kan inte riktigt ta till mig det i hjärtat. Så jag ger den två solar får den av mig. Den får godkänt i alla fall. Och jag kan tänka mig att det kan vara kul för alltså, att gå med sin fru eller sin flickvän eller vad man nu har. Eller inte så roligt kanske. Ja, jag vet inte riktigt vad ska jag säga. Men två solar får den i alla fall, X-Ray. Mm. En av vårens höjder, alltså jag såg den här trailern, nästa film, då var det bara så här, det här. Gore Verbinski, gammal musiker, lite Tim Burton-aktig i sitt bildspråk. Efter att ha gjort liksom, piraterna, karibiska piraterna och The Ring, alltså varit lite director for hire. Mitt i karriären nu så får han göra, liksom, känner man, sin film. Och han får göra den för ett stort filmbolag, 20th Century Fox. Och filmen heter? A Cure for Wellness. En affärsman på Wall Street, Dehan, heter han ny skådis, lite som en yngre version av Leonardo DiCaprio, ska åka till ett sanatorium i Alperna och hämta hem chefen som har flippat, Mr. Pembroke. Och han... hamnar vilse i, kan jag säga, där uppe. Vi tittar på en fantastisk scen här. Mr. Lockhart, every time I turn around, you're somewhere you're not supposed to be. I guess I'm lost. I'm just trying to find my way back to my room. This is the restricted floor. There are signs everywhere. Surely you didn't just wander down here by accident. What is it exactly that you are looking for? I had a problem with my tooth. A tooth? Actually, it's feeling much better if you could just point me in the direction of my room. Nonsense. We can't let you get an infection. You must let us take care of you. After all, that's why you're here. Ja, det här är sanslöst bra. Det är 2 timmar och 20 minuter. Och man sitter bara helt liksom förhäxad. Jag gör det i alla fall. Här finns allt ifrån det här gamla British, ni vet, Hammer horrorfilm i 70-tals italienska skräckisar. Här är Phantom of the Opera där den här läkaren Isaac är väldigt så här. Här finns det unga kvinnan spelar åt Mia Goth som har varit på det institutet väldigt länge. Och de dricker det här vattnet där det finns små saker som man undrar vad det kan vara. Det här är, tycker jag, ett masterpiece alltså. För mig är detta 5 solar. Så är det bara. Och jag tänker se om den så fort jag kan igen. Wow. En film i Ronnys smak, helt enkelt. Ja, verkligen. Jag hoppas den kan vara i din smak. Ja. Ska vi titta på affischerna här också? Så är det ju då, exfrun fick ju 2 solar. A Cure for Wellness får ju högsta betyg. Great Wall 4. Och sen har vi Space Between Us, Peter Kjellson som gjorde Funny Games en gång i tid. Eller inte Funny Games, han gjorde Funny Bones. Jättebra film. Den är en romcom sci-fi, inte så bra. 2 solar bara. Men... Okej. Okay. Ja. Tack, Ronny.